Janne Karlsson och forskaren Maria Karlsson som i vanliga fall hittas på Lunds universitet och historiska fakulteten. Det är studieförbundet Bilda som är arrangör av den här programpunkten. Och det är Magnus Stenberg som ska leda samtalet. Välkomna! Tack så mycket! Och jag har då nöjet att introducera för det här Maria Karlsson, historiker från Lunds universitet, och Janne Karlsson, författare och översättare. Båda Karlsson, men jag har förstått att ni känner inte varandra sedan tidigare. Nej. Vi ska här uppmärksamma böcker som ni har skrivit och utkommit med helt nyligen. En avhandling, Maria Karlssons avhandling, Cultures of Denial, förnekelsens kultur, och en bok av Janne Karlsson, Tiga kan jag inte, Alma och armenierna. Jag ska säga att det här är två helt olika böcker. Det ena är en akademisk avhandling och det andra en berättelse om flickan Alma som blir missionär och hamnar i östra Turkiet och blir vittne till vad vi i efterhand har kallat det armeniska folkmordet. Och det här är som sagt två helt olika böcker, men jag, när jag har läst dem båda, upplever ändå att de samtalar med varandra. Och med all respekt, Maria, så tänker jag att vi ska börja med Alma Johansson och din bok, Janne. Ska du berätta helt kort, ge oss bilden om vem var Alma Johansson? Alma Johansson kom från en väldigt enkel bakgrund i Håbo Tibble i Uppland. Och som 20-åring så läste hon i en tidskrift som heter När och fjärran och gavs ut av kvinnliga missionsarbetare att det var ett stort behov av folk i Armenien som ligger i nuvarande Turkiet då. Det var många föräldralösa armeniska barn efter en stor förföljelse som hade ägt rum i slutet av 1800-talet. Och för att göra en lång historia kort så tog hon kontakt med kvinnliga missionsarbetare, tillbringade några månader på deras kontor, fick deras förtroende, skickades som 20-åring iväg att läsa tyska i Tyskland och sen vidare till 3 månaders sjukvårdsutbildning i Berlin. Sen var hon klar, sen satt hon sig på tåget till Turkiet, 21 år gammal. Och sen blev det ett oerhört brokigt liv som hon levde. Hon kom att tala flytande 5 främmande språk och fungera som läkare och barnhemsföreståndare där. Från en bakgrund med väldigt lite studier och så från början. Och hon kommer ju då att befinna sig mitt i det område som drabbades väldigt hårt av massakrer och förföljelser mot de kristna minoriteterna i östra Turkiet, dagens östra Turkiet, under det vi kallar det ottomanska imperiets sönderfall 1914-1915. Vad var det hon blev vittne till? Hon hade känt att det här låg i luften väldigt länge och det fanns till att börja med ingen rättssäkerhet för armenierna när det gällde att lägga beslag på deras jord eller deras bondgårdar eller deras döttrar. Men hon kände på sig att det var någonting mer systematiskt på gång. Det var en turbulent tid mitt under första världskriget. Osmanska riket hade fallit i bitar mer och mer och var en väldigt hetsk stämning. Och då var hon med om hur många av hennes armeniska vänner fördes bort. Och barnhemsbarnen som hon hade ansvar för. Det kom till slut en turkisk officer, tittade henne i ögonen och sa på ett väldigt förtroendegivande sätt: ja, det är ju krig här inne i stan. Jag tar med barnen ut så att de kommer i säkerhet. Och så får du träffa dem sen igen, men här kan de ju inte vara när kulorna viner. Och det gjorde han, och 2 dagar senare fick hon veta att alla barn hade stängts in i ett hus och brunnit inne. Och soldaterna roade sig med då att
att skjuta på allt som rörde sig, de som försökte springa ut ur huset. Men det var inte slut för Alma med det. Hon tog sig tillbaka till Sverige och hade sån här posttraumatisk stress. Ordet var inte uppfunnet då. Jobbade med olika saker i Sverige och sen till Konstantinopel. Efter några år arbetade bland flyktingar. Där fick hon uppleva samma sak. Man satte eld på hela det området där hon arbetade. Och i tidningen dagen därpå så stod det att nu tar turkiska staten mycket vänligt hand om dessa stackars människor som har blivit hemlösa. Och det var hon tvungen att läsa och kunde inte protestera till någon. Däremot hade hon tagit sig på häst från östra Turkiet innan hon åkte till Sverige. För att kontakta olika ambassader och ansvariga människor där. Men vem hade tid att lyssna på lilla Alma Johansson från Sverige när det pågick ett brinnande första världskrig? Hon fick lämna Konstantinopel. Nu tar jag för mycket av tiden här. Hon fick lämna Konstantinopel när det var ohållbart att stanna där. Men så arbetade hon och några andra svenskar i gengäld 20 år i Thessaloniki för att lindra nöden för de armeniska flyktingarna där. Vilket levnadsöde. Vi ska snart ska du få ordet, Maria, som ju har uppmärksammat fenomenet förnekelse av folkmord, och du har gjort en jämförande studie av förnekelsen av förintelsen under andra världskriget och det armeniska folkmordet. Men innan jag lämnar över ordet till dig, så Janne, ska du säga något om de brev som Alma skrev och som har varit ett viktigt källmaterial för dig? Varför skrev hon breven? Vad innehöll de? Jag vet att du har suttit på Kungliga biblioteket många, många timmar och läst Almas brev. Ja, jag tror att framförallt så var de här breven hennes livlina i den oerhört isolerade situation hon levde i. Den här lilla turkiska staden hon bodde i var insnöad 3-5 månader om året utan kontakt med yttervärlden. Hon hade väl också ett ansvar att rapportera till de som hade sänt ut henne och till de som gav gåvor. Och jag tror också så småningom att hon kände mer och mer att människor måste få höra om armeniernas situation. Till slut så fick hon skriva breven på tyska för att censuren säkert skulle kunna läsa den. Hon blev en mästare på att på lite indirekta sätt berätta både det ena och det andra som censuren inte skulle fatta, utan att breven skulle hitta till Sverige. Och det är en skatt som finns på Riksarkivet utanför Stockholm i Arninge. Och jag kan ärligt säga, när jag hade läst brev, sista brevet, och kom på wow, det här var sista brevet efter all den här långa tiden, så kände jag mig lite besviken. Jag hade ju blivit bekant med Alma. Jag skulle gärna vilja fortsätta lite grann, lite till, när man väl hade torkat den där svårtydda stilen hon hade, spretiga stilen på de här 100 år gamla breven. Ja, jag känner att vi är bekanta faktiskt. Alma blev ju ett av flera viktiga vittnen som rapporterade om det pågående folkmordet. Och det finns naturligtvis mycket av dokumentation och forskning efter folkmordet och politisk uppmärksamhet. Och ändå, Maria, så har du uppmärksammat förnekelsen både av förintelsen och det armeniska folkmordet. Vad har fått dig att intressera dig av förnekelsen och förnekarna? Jag tycker på något sätt att rent principiellt så tycker jag så här, kanske att det åligger historiker och forskare att syssla med den historien som är känslig och kontroversiell och den historien som på något sätt inte har lagt sig till ro. Och det tyckte jag på något sätt när jag började läsa historia, att det som är ännu mer oförståeligt om folkmordet i sig är den här förnekelsen som oundvikligen verkar följa på alla folkmord, men folkmordet 1915 alldeles specifikt. I din bok, i din avhandling, så skriver du om den hårda förnekelsen, den hårda förnekarna och den mjuka förnekelsen. Kan du säga några ord om skillnaden och vad som utgör hård och mjuk? Hård och mjuk förnekelse var någonting som när man läser böcker
böcker och traktat och propagandamaterial och liknande som har tillkommit efter folkmordet, så blev det väldigt tydligt att det sätt på vilket man förnekar både förintelsen och folkmordet på armenierna, men även andra folkmord under 1900-talet, har liksom gått från att ha handlat om en sorts hård förnekelse där man helt enkelt var tyst eller konstaterade att ingenting hade hänt. Inga judar hade dödats i Auschwitz och inga armenier, assyrier, syrianer hade dött i det osmanska riket under första världskriget. Och det var en väldigt här absolut och hård förnekelse. Men de senaste egentligen 25-20 åren så har den hårda förnekelsen att bara tiga, den har fungerat mindre och mindre väl allt eftersom forskare, men också gemene man, blev mer intresserad av 1900-talets mörka sidor. Och då har man helt enkelt gått över till en sorts mjuk förnekelse som är mer av en sorts relativisering eller trivialisering, dels av förintelsen, men framförallt om folkmordet 1915. Så om man åker till exempel till Turkiet idag, där det fortfarande inte är helt okej att prata om vad som hände med armenierna, och det är en underdrift, men där är det snarare en typ av mjuk förnekelse som man idkar idag. Det vill säga, man säger inte att ingenting händer armenierna, utan man säger istället att det var krig och många människor dör i krig. Armenierna råkade dö, men det gjorde den muslimska befolkningen också. Eller att man helt enkelt säger att det som hände armenierna, det var hemskt, men det var inte folkmord. När majoriteten av världens forskare väldigt tydligt har konstaterat att folkmordet 1915 var på många sätt det arketypiska folkmordet, 1900-talets urfolkmord på så sätt. Så det har skett en skiftning från att man inte vill prata om det alls till att man pratar om det, men i en relativiserande eller en banaliserande sätt. När du har studerat debatten och uppmärksamheten kring folkmorden, upplever du som att detta med förnekandet och den mjuka förnekelsen, är den i avtagande eller är den i växande? Alltså folkmordsförnekelse som sådant, vill man ju gärna att det ska avta allt eftersom kunskapen om folkmordet ökar och fler känner till att de kristna befolkningarna i det osmanska riket under första världskriget utrotades, inte bara dog eller rensades från vissa områden utan faktiskt utrotades, så vill man ju tänka sig att förnekelsen skulle vara mindre effektiv, att den skulle försvinna på något sätt, men så verkar det inte vara överhuvudtaget. Och jag skulle väl snarare säga att i de kulturer och bland de nationer där ett förnekelseperspektiv finns, är det snarare så att det handlar om en sorts, precis som boken heter, alltså det handlar om en förnekelsekultur där det mindre handlar om att enskilda människor eller en stat till exempel tvingar på ett förnekelseperspektiv på människorna som bor där eller på kulturen eller på tidningarna eller någonting liknande, och att det mer handlar om någon sorts kultur som växer fram av sig själv. Så att det är ju inte så att alla de som bor i Turkiet och som inte kan någonting om vad som hände armenierna under 1915, eller hävdar att det inte hände någonting med armenierna under 1915 eller någonting liknande, det är inte så att de är illvilliga eller ondskefulla eller någonting sådant, utan det är helt enkelt en förnekelsekultur som har växt fram och som nu på något sätt har fått ett eget liv. Jag sa inledningsvis att era böcker talar med varandra och att de kompletterar varandra. Om du skulle föreställa dig att en väldigt hård förintelseförnekare skulle läsa Janne Carlssons bok, hur tror du att hon eller han skulle uppfatta den? Så skulle man läsa, för det första, så om man var en väldigt hård förnekare, så skulle man inte läsa om Alma Johansson eller Alma Johanssons brev överhuvudtaget. Och skulle man läsa det, så skulle man helt enkelt hävda att hon var ju påverkad av de armenier som hon jobbade med, och hon var en kristen missionär i ett muslimskt land. Det var klart att hon tog de kristnas perspektiv oavsett vad det var som hände. Så att allting går att bortförklara, om inte enligt vetenskapliga regler och metoder, så enligt propagandistiska. Tyvärr. Ja, nu kan vi lita på att Alma Johanssons brev, att det är ögonvittnesskildringar, att det är sant det hon skriver? Ja, det var ju så att sista tiden när hon skrev breven, då var det ju en personlig fara för henne att skriva dem, så att det fanns ingen anledning för henne att dikta ihop detta. Och kanske det starkaste beviset på vad hon har varit med om, det var ju
när man kom och mötte henne på centralen i Stockholm. Och de som kände henne sen tidigare kände i stort sett inte igen henne. Hon var helt nollställd så här, och det dröjde jättelänge innan hon kunde börja berätta någonting om det hon hade varit med om det senaste halvåret då. Så det har verkligen en stämpel utav sannolikhet, hennes berättelse, skulle jag vilja säga. Maria, du la fram din avhandling här i våras efter många års arbete. Hur kommer det sig att du intresserar dig för förintelsen och det armeniska folkmordet? Som alltid när man skriver en avhandling så blir man ju påverkad av miljön runt omkring. Och jag kommer från en institution där det finns en lång tradition av att intressera sig för internationell historia, för migration, för 1900-talets mörka sidor och så vidare. Så att det har varit en tradition på institutionen som sådan. Men sen har jag också tyckt, precis som jag sa, att det är viktigt att titta på den historia som liksom inte lägger sig till ro. Den historia som nästan lever ett eget liv. För trots att det var 100 år sedan det här folkmordet tog plats, är det lika aktuellt idag som det var då. Och framförallt hos dem som är släktingar till offrarna, och även släktingar skulle jag vilja säga till förövare eller till bystanders eller någonting liknande, så är det väldigt tydligt att det här har varit en så kallad borderline event, som man ibland pratar om inom historieforskningen, alltså en sån händelse i historien som inte lägger sig till ro, som återkommer generation efter generation som en sorts historiskt trauma helt enkelt. Och därför tycker jag kanske att det är extra viktigt, framförallt när man kommer från ett land som Sverige där det har hänt väldigt lite hemska händelser ändå de senaste 200 åren eller någonting liknande. Man får ett utifrån perspektiv, och ibland kan det vara dåligt, men ibland kan det vara väldigt nyttigt också, framförallt i såna här väldigt infekterade debatter och forskningsområden. Och idag i Sverige så lever väldigt många människor som har den här historien väldigt aktuell för ja. Sig i sin egen släkt. Ja, precis. Ännu viktigare skulle jag säga. På det sättet. Avslutningsvis, Janne, hur kom du den här historien på spåren, och vad fick dig att vilja ägna mycket tid och energi till att skriva om Alma Johansson? Ja, det var så här. Jag slölyssnade på P1, Vetenskapsradion, och man pratade om för ett antal år sedan om den här folkmordet på armenier. Så var det någon av forskarna där som sa, ja förresten, det var ju en svenska, Alma Johansson, som var ett av de få utländska ögonvittnena. Varför har inte någon skrivit hennes biografi? Ja, varför det, tänkte jag, och började nysta lite grann i det här utan att veta om någon skulle vilja ha det jag skrev. Men det var en fantastisk bekantskap att göra med Alma, och jag är jätteglad för varje tillfälle så här när jag får berätta om henne som ett exempel på massor av såna här undan skymda levnadsöden, hjältar i det tysta, då och nu. Du och jag kommer att prata mer om Alma Johansson på lördag förmiddag i ett seminarium här på Bokmässan. Jag får tacka dig för att du skrev den bibliografin. Jag får tacka dig, Maria, för din forskning och din avhandling, och att ni har varit med här på Bokmässan. Janne kommer att finnas här nere för att signera böcker som Artos har gett ut. Och någonstans här på Bokmässan så finns Lunds universitet och historiska institutionen, och kanske så finns också Marias avhandling där. Vi hoppas det. Tack så mycket.